Därför att vi kommer att bli tvungna att odla mat istället. Man kan ju tro att någon som arbetar på Plantagon framförallt, som är grundat för att utveckla tekniker för att odla massor med mat istället, skulle tycka att det var bra. Men det gör vi egentligen inte. Odlingsbar mark håller på att ta slut. Samtidigt som 70, kanske till och med upp till 80% av oss kommer att bo i städer runt 2040. Idag använder vi ungefär 80% av odlingsbar mark som finns globalt sett. Och de där två kurvorna, människor som flyttar in i städerna, städerna som brer ut sig över odlingsbar mark, det gör att många tror att vi kommer att vara tvungna att odla en 10-15% av det vi behöver i städer. Jag vet redan det. De svåraste att möta, det är de som verkligen kan lantbruk och odling. Därför att de tror att vi inte respekterar ofta deras kunskaper. Och jag tror att det är med all rätt faktiskt man bemöter den här typen av företag med skepsis från deras sida. För de vet hur svårt det är med odling. De vet hur svårt det är för en odlare att överleva och tjäna pengar. Och man funderar naturligtvis hur i hela världen skulle man kunna börja bygga såna här dyra science fiction byggnader in i städerna och tjäna pengar på det vi nästan inte överlever på. Mina svar är alltid helt annorlunda än vad de tror. För odlingstekniken, den är väldigt enkel och väldigt lik det man redan gör. Men det är affärsmodellerna som blir annorlunda när man odlar i städer.